Du som har hängt med här tidigare i mina videogenomgångar har redan förstått att det finns ett väldigt starkt skäl till att ha sex, nämligen att gena blandar sig med varandra. Men förstås, det huvudsakliga skälet med sex, det är ju fortplantning och att generna ska föras vidare till nästa generation. Nu är det ju så att när det sker en sexuell förökning så är det en hane och en hona med i spelet. Och hanen vill förstås maximera sin fitness samtidigt som honan vill maximera sin fitness. Det vill säga båda två vill sprida sina egna gener så mycket som möjligt. Och den ene bryr sig egentligen inte om att sprida den andres gener lika mycket som att sprida sina egna gener. Vilket det gör att det blir faktiskt en kamp mellan de bägge könen. Ett reellt sexkrig faktiskt, som man ibland kallar för the battle of the sexes. Och jag ska i den här videon tänkte jag prata några stycken myter om sex som bygger just på det här, the battle of the sexes. Så egentligen det allra mesta den här videon kommer att handla om, det är sex myter om sex. Och från början tar vi då nummer ett, den första myten. Honor är trogna medan hanar är promiskuösa. Och då måste jag förstås förklara det där ordet promiskuös. Och det betyder att man är sexuellt aktiv och har flera olika partners. Lättfotad skulle en del säga, otrognad kanske någon annan skulle säga. Men promiskuös i alla fall är den korrekta termen. Och det här kom man fram till bland annat genom att studera den här lilla flugan, en bananfluga. Här ser vi dem just i parningsakten. Och ett första försök som man gjorde såg man att hanarna gick från hona till hona. Och då drog man slutsatsen, aha, hanar är promiskuösa medan honor är trogna. Men om man bara hade studerat och tittat på dem lite längre så hade man faktiskt sett att honorna också är promiskuösa och gärna parar sig med flera hanar. Varför är de då det? Jo, av någon anledning, det man upptäckte var då att flera partners för honan, det ledde också till ökad fitness för honan. Hon fick fler fertila avkommor. Ju flera hanar som hon hade parat sig med, som en hona hade parat sig med, desto mer fler fertila avkommor fick hon. Högre fitness alltså. Vad beror det här på? Jo, man tror att det här beror på spermiekonkurrens. Det vill säga, när honan parar sig med flera hanar så får hon också ett större utbud av spermier att välja mellan. Hon kan så att säga välja ut de bästa spermierna att befrukta henne. Och då får också avkomman större blandning av generna och bättre chans att överleva. Så honor, de är precis lika promiskuösa som hanar. Eller i alla fall, vi kan inte säga med säkerhet att honor är alltid mer trogna än hanar är. Myt nummer två nu då. Jo, det är att ägg är dyra och spermier är billiga. Här är en bild på ett mänskligt ägg och en mänsklig spermie också. Och det är klart att ägget är väldigt mycket större än en spermie. Så att på sätt och vis så måste honan investera mer energi i sitt ägg än vad en hane måste investera i sin spermie. Och det är helt sant att en enda spermie är billigare än ett enda ägg. Men många spermier kan faktiskt kosta precis lika mycket som ett ägg. Det här gäller ju inte för alla organismer, alla djur, inte på något sätt. Men det är fel att säga generellt att ägg är dyra medan spermier är billiga. Det finns exempel där spermieproduktionen kostar precis lika mycket som äggproduktionen. Myt nummer tre. Nästan alla fåglar är monogama. Och monogama, det betyder att man bara har en enda partner. Mono betyder en enda. Och gama kommer av gamet som betyder maka eller make. Ja, alltså att de skulle vara monogama betyder att de har stabila parrelationer hela tiden. Och det är sant att de allra flesta fåglarna faktiskt lever i stabila parrelationer. Men de är gärna otrogna. Både hanarna och honorna faktiskt. De hoppar gärna över skaklarna. När en hane är borta och försöker ha en liten älskarinna på sidan, då tar den första honan gärna emot en älskare till sitt bo. Hur kan man veta detta? Man har ju alltid sett att honor och hanar bygger bo tillsammans och allting sånt här, matar ungarna tillsammans. Men med hjälp av DNA-analyser så har man kunnat se att flera av ungarna i en kull har inte den pappa som de faktiskt får mat ifrån eller som de tror att de har, så att säga.
Jag har sett undersökningar faktiskt vad det gäller människor också, så många som kanske några procent utav oss människor, vi har inte den pappa som vi faktiskt tror att vi har. Det skulle betyda ungefär en elev i varje klass. Men det är mycket mer osäkert förstås. Här har jag en bild av en pungmes. Det är en pungmes som sitter här. Och här är ett bo som är byggt av den här pungmesen. När pungmesen ska para sig så bygger hanen det här fantastiska boet. Det sitter en liten unge här inne i också. Och det som är skojigt med pungmesarna är att de är fullständigt polygama. Det vill säga, när hanen och honan har parat sig och lagt ägg i det här boet, så kan det vara så, det kan vara så att båda två stannar kvar faktiskt. Det kan också vara så att hanen sticker iväg och sätter bo med en annan hona. Det kan också vara så att honan sticker iväg och sätter bo med en annan hane och lämnar hanen kvar ensam till att ta hand om ungarna. Och faktiskt, det fjärde alternativet finns också, att båda två sticker iväg och lämnar ungarna i sticket, som dör förstås, och det är inte så himla smart. Troligen har det här beteendet att göra med just själva boet här. Du ser att det är varmt och luddigt och gott här, och att därför klarar en enda förälder av att föda upp alla ungarna som är i det här boet. Den här pungmesen finns i södra Sverige, bland annat i Skåne. Det här är ganska ovanligt att vi faktiskt har en fågelart som är fullständigt polygam, men det finns alltså också. Myt nummer 4 skulle vara att hanar inte bryr sig om sitt utseende överhuvudtaget, och den som har sett en sån här påfågel begriper ju snabbt att det där är inte sant. Och jag har ju pratat om det i en tidigare video också. Hanar kan mycket väl få för sig att bry sig om sitt utseende. Och varför gör de det då? Jo, ett snyggt utseende, det antyder att de har en hög fitness på det här sättet, nämligen att de har goda gener på något sätt. Då kan de lägga mycket energi på sitt yttre, på att se snygga ut helt enkelt. Och därför väljer honor gärna hanar med ett snyggt utseende. Men det här får faktiskt ganska speciella konsekvenser. Vad är det som är ett snyggt utseende egentligen? Vi kommer in då på något som kallas för teorin om de sexiga sönerna. Och det här är då inte en myt, utan det här är en förklaringsmodell till varför hanar kan få ett sånt väldigt speciellt utseende ibland. Och det är det så här, att ett till synes slumpmässigt drag hos hanar börjar plötsligen att betraktas som sexigt. Och det är honorna som plötsligt väljer att säga att ja, men just det där tycker vi är väldigt sexigt. Och så väljer de ut de hanarna. Mitt absoluta favoritexempel, det är den här organismen, det här djuret. Det här är en skaftögonfluga kallas det här. Det är en hane också, väldigt viktigt att notera. Du ser de långa skaften som är här, det är inte antenner. Utan ute på de här skaften sitter ögonen faktiskt, hos skaftögonflugan. Och biologer som har undersökt den här skaftögonflugan, de har inte hittat att de här skaften faktiskt skulle ge flugan någon slags fördel egentligen när den flyger eller när den jagar eller någonting sånt där. Utan det verkar som att det enda som är bra med de här långa skaften, det är att honorna tycker att det är det sexigaste som finns. Långt mellan ögonen, det är sexigt hos en skaftögonfluga. Och på det sättet har de valt ut, ja de har faktiskt, honorna har selekterat ut de hanar som är sexiga att para sig med dem hellre än någon annan hane som inte har fullt lika långt mellan ögonen. Hur hänger det här samman? Ja, vi ska skriva lite grann här. En hona, hon vill gärna para sig med en sexig hane. Och varför vill hon det? Jo, det är nu vi kommer in på de sexiga sönerna. För att om hon parar sig med en sexig hane, då är det en stor chans att hon får flera sexiga söner som sen andra honor vill para sig med. Och vad innebär det? Jo, den här sexiga sonen, den blir ju en bärare utav hennes gener till att föra vidare hennes gener. Så om honan får fler sexiga söner som andra honor vill para sig med, ja, då kommer hennes gener att föras vidare. Det här leder till något som vi kallar för sexuell selektion. Och det tycker jag det är viktigt att du skriver ner i dina anteckningar också. Sexuell selektion. Det innebär att ett visst sexigt drag selekteras fram utav honorna. Så om kvinnor skulle få för sig att till exempel, jag vet inte vad, stora lillfingrar skulle vara sexigt hos män. Stora lillfingrar skulle antyda någonting som jag vet inte vad hos män. Så skulle kvinnor kunna selektera fram över lång tid naturligtvis att män skulle få väldigt långa lillfingrar. Det skulle kunna vara så mycket väl.
Så det här har vi då som exempel hos skaftögonflugor, men vi har också då som hos väldigt tjusig fjäderdräkt hos påfåglar och andra fåglar också. Sexuell selektion kallas alltså detta. Den femte myten som jag gärna vill ta död på är att hanen, en hane måste gärna vara stor och stark för att ha hög fitness. Det har jag ju redan pratat om i begreppet fitness, att det har ju ingenting att göra egentligen med kroppslig styrka eller något sånt där. Men det finns ju hanar som är väldigt stora och starka, som till exempel hos de här sjölejonen. Hanen som ligger här bredvid honan, han kan ledigt vara dubbelt så stor som honan i själva verket. Och han har också ett harem med alla honor. Han har första företrädesrätt till alla honor, sexuellt då alltså. Det här med stora starka hanar, det hittar man typiskt i haremsstrukturer alltså. Vi har en dominant hane och han har ensamrätt till alla honor. Och den här hanen, han måste vara stor och stark helt enkelt för att kunna spöa upp de övriga hanarna som gärna skulle vilja para sig också. Men det är ju så här att det pågår ett könskrig mellan hanar och honor hela tiden. Honor, de vill ju maximera sin fitness också. De vill faktiskt på sätt och vis para sig med så många olika hanar som möjligt för att få så hög fitness som möjligt. Honorna, har jag skrivit här, de vill fortfarande maximera sin fitness. Och det leder till att de vill ha sex med flera hanar. Vad får det här till följd då? Jo, faktiskt att mindre hanar, de kan smyga sig till parning när den dominante hanen tittar bort eller är upptagen med parning med någon annan hona till exempel. Det här misstänker man också kan vara anledning till att det finns hanar inom flera djurarter som ägnar sig åt onani, nämligen att man vill vara sexuellt redo om den första hanen skulle avbryta parningen av något skäl, så ska man vara redo att så snabbt som möjligt kunna sticka till och själv ta över parningen. Och har man då hållit på med autoeroticism, det vill säga onani, så kan man snabbt komma till utlösning och då får mina spermier istället tillträde till honan istället för den där stora starka hanen som var där alldeles nyss. Nåväl. Det här leder fram till ett begrepp som man faktiskt kallar för sneaky fuckers. Och mitt favoritexempel av sneaky fuckers, det är en slags klotkräfta. Här ser du bilder på den här klotkräftan. Den är inte mer än några millimeter lång, men den är väldigt speciell, har ett väldigt speciellt sexliv kan man säga. Så här ser en hona av en klotkräfta ut och så här ser en typisk hane ut. Och den här också hanen, den är stor och stark även om den bara är några millimeter lång. Och den har ett harem som den dominerar gentemot andra hanar. Men den här alfahanen, det är bara en typ av hane som finns hos klotkräftorna. Det finns även beta- och gammahanar. Och betahanen som du ser här, det skulle man nästan kunna säga att det är som en slags transvestit. För den ser ut nästan exakt som en hona. Och de här betahanarna, de smyger alltså med i haremet. De uppträder, de beter sig som honor. Utom när de kommer i närheten av en riktig hona. För då ser de till att försöka para sig så fort de kan. Och det är därför de kallas för sneaky fuckers. De här gammahanarna, de ser istället ut som unga, så de försöker också para sig med honorna här. Ett annat exempel på en sneaky fucker, det är hos en fågelart som heter brushane. Och här är faktiskt två stycken bilder utav brushanehanar. Här är brushanen i sin praktdräkt och så här ser hanar ut normalt så att säga. Men ungefär 1% utav alla brushanar, de uppträder i sån här kryptisk dräkt istället. De ser ut som honor i själva verket, men de är också sneaky fuckers och försöker smyga sig till en parning när den dominante hanen tittar bort. Så sneaky fuckers, det tycker jag att du ska lära dig, och du skriver upp exempel på detta också, att det är klotkräfta och brushane, och det finns flera andra exempel också men som jag inte tar upp just nu. Den sjätte myten utav de här sex myterna, det är den här: och så levde de lyckliga i alla sina dagar. Som du kanske har förstått av det som jag har visat hittills, så är det väldigt vanligt att både honor och hanar så att säga hoppar över skaklarna, gärna parar sig till höger och vänster för att maximera sin fitness. Så att det där med monogami, ja, yeah right säger jag, visst
Monogami, det är väldigt ovanligt i djurvärlden. Och man kan säga att det uppträder endast när det är ofördelaktigt för båda föräldrarnas fitness att ha flera partners. Så här, om det är mer fördelaktigt för en av föräldrarna att ha flera partners, den föräldern har chans att öka sin fitness genom att ha sex, genom att para sig flera gånger, så kommer den att göra det. Det kommer att selekteras fram gener för att göra det. Så det är bara när det är kast för båda som de väljer att stanna ihop. Här har vi faktiskt ett exempel på en fågelart här som man tror, det här är en av mycket få fågelarter som faktiskt är monogam. Det här är en korpgam, en nordamerikansk korpgam. Och då frågar man sig förstås, vad är det som gör att vissa arter verkligen lever i monogama förhållanden? Varför monogami, skriver du i dina anteckningar också? Jo, troligtvis har det att göra med två stycken faktorer. Födo- och partnertillgång, den styr. Om det är ont om partners, då kostar det för mycket att söka en ny partner. Alltså i fråga om energi, är det så att djuren är utspridda, de har väldigt stora revir eller något sånt, så kostar det en himla massa energi att flyga iväg till ett annat revir och försöka hitta en partner där istället. Så det är inte lönt helt enkelt. Det är om det är ont om partners. Om det är så att det är ont om föda, ja då kan det istället vara så här att en övergiven förälder, den kan inte föda upp ungarna på egen hand. Och det betyder att om den ena föräldern sticker iväg så får den föräldern sämre fitness, därför att ungarna som den föräldern lämnade efter sig kommer att dö. För den övergivna föräldern kan inte föda upp ungarna på egen hand. Så som sagt, monogami, det är ovanligt, det existerar faktiskt, men det allra vanligaste i djurvärlden, det är polygami. Det vill säga att varje, både honor och hanar, har flera partners. Men inom monogami, då håller man förstås ihop mest för barnens skull. Allra sist här kan jag faktiskt inte låta bli att komma med ett litet lästips. Dr. Tatianas råd om sex och samlevnad för hela skapelsen utav en författare som heter Olivia Judson. Där tar hon upp all den mångfald av sexuella varieteter som finns i djurvärlden och beskriver dem väldigt humoristiskt, som i en frågespalt, men ur ett biologiskt perspektiv nämligen, förstås. Och förklarar också hur olika sexuella system leder till att olika arter maximerar sin egen fitness. Så den här kan jag verkligen rekommendera om du inte redan har läst den.